här är det faktiskt... Maybe lite too long, no? Nej, so I'm gonna stick it deep. Now for sure you catch him. Alltså kan ju den där lyktan sitta här, typ. Du får tända den. Du tycker den tänds i strax om du lyfter på locket. Nej. Nej. Ja, men lite finare de här i färg. Mm. Polsk. Polske. Polske lyktig. Mm. Åh, fin. Det ser väl lite finare ut? Ja. Mm.